Herr Falk, stort grattis till vinsten idag. Tack så mycket. Och stort grattis till din födelsedag också. Jo, tack. Hur mycket fyller du? Yeah, 22 år. 22, ja. Du, berätta lite om kvalet idag. I kvalet prövade vi några nya ting framför igår för att göra det bättre. Men vi fann ut av att det faktiskt inte blev bättre. Så vi gick så tillbaka till den setup som jag hade i förrgårs och kört med den här till löpet. Men jag kört på min brugte däck för racet. Så kabet var inte särskilt gott där till sist, men jag fick alligevel satt en pole position, så det var bra. Vad var det du ändrade? Alltså när du ändrade tillbaka, vad var det du inte gillade? Var det hjälpte mig henne? Vad du inte tyckte om? Vad jag inte syns om. Med den setupen du hade tidigare? Ja. Som var fel? Ja, den var fin. Vad var som var dåligt? Ja. Alltså jag syns det jag lade, om det var dåligt. Mm. Ja, altså det gjorde så, at jeg kunne ikke styre den ordentligt. Så cyklen den var for svær at styre rundt i svingene. Men jeg kørte næsten samme tid, som jeg gjorde i forår. Ja. Men det kändes bättre. Ja, præcis. Ja, det skal det jo være. Ja, det skal jo være det. 1-1. Hvilken placering hamnade du på kvalet? Var det pole? Pole, ja. Och då är pole position är på hög innersidan eller yttersidan? Inner. Utsidan. In mot dig, ja. Är det lättast att starta inne, ute eller i mitten? Vad tycker du är bäst? Jag syns faktiskt det är lite forskjelligt, men när du startar på pole så startar du sådan så du har den bästa linje in till första sväng. Ja. Men alligevel, hvis de andre kommer på den anden side, så har de inderlinjen. Og derfor kan det godt blive lidt svært en gang imellem, hvis du ikke får en god start. Så drog du iväg, så var det final. Ja. Berätta lidt om den körningen. Her til løbet. Løbet, der valgte jeg, havde jeg to taktikker. Og den første taktik lykkedes, jeg kom først fra start i første sving. Og så valgte jeg bare at sætte en høj pace eller en lav pace, og så er det bare derudaf. Så ville jeg se på pit-tavlen, hvor meget jeg kunne trække fra. Og da jeg så, at jeg havde trukket det fra, jeg skulle, så begyndte jeg at sætte tempoet lidt ned. Og så faktisk bare køre racet fra derfra. Ja, lidt sikrere. Ja. Hvad havde du for marginal, når du gik i mål? Hvor mange sekunder? 15 sekunder, tror jeg. Det er väldigt mycket. Yeah. Det er et kvarts varv. Yeah. Ja. Ja, det er otroligt. Hvor ligger du? Du er fortfarande etta i serien. Nu har vi lige poäng. Er det lika? Lige poäng, ja. Men jeg har flest wins. Ah. Så det er sådan. Ja. Så det er fortsatt väldigt spännande. Yeah. Ja. Vem som helst kan vinna. Det er det. Ja, jätteroligt. Ja, då får du ta och koppla av lite och ladda till nästa race. Stort grattis och till födelsedagen också. Yeah, ja, tack.